i serien Matsverige besöker vi nu en av Sveriges många livsmedelshandlare som pratar om vad handeln betyder för matens pris och kvalitet. Skulle vi få en marginal på 29% på det då? Ja, just det. Det betyder väl ungefär oförändrad marginal. Vad var det nu jag skulle handla? Något till middagen och något till helgen. Torsk 29,90. Ja. Men där är ju en för 25 kronor och det är nog ingen skillnad mellan dem där. Extra pris på pommes frites kanske, ja. Det gillar ju alltid barn och så slipper jag ju diskussionerna med dem. Och söndagsmiddagen, det måste gå snabbt. Lammkotletter, det går ju att fixa enkelt. Men vad var det mera? Ja, vad var det mera? Jo, jag får ju inte glömma mjölken förstås. Tänk att det alltid ska vara så långt till mjölkdisken längst bort. 13,20 för kravpotatis. Giftfritt är alltid så dyrt. Och grönsaker, ja det får bli purjolök, gurka och tomater har man ju knappt råd med. I alla fall inte nu på vintern. Utländska äpplen i vanlig ordning. Ända från Argentina, ofta billigare än de svenska. Det är konstigt tycker jag. Ja, det är visst kö. Det är alltid för få kassor. Har du, tjänar du bra med pengar på den här affären? Jag har inte gjort det hittills. Det säger alla. Ja, jag har ju tagit över den här butiken för inte så länge sedan. 6 år har jag varit här. Sen kom det in en stor ombyggnad för 2 år sedan där jag fick låna upp mycket pengar. Så att hittills har det inte blivit, men jag hoppas ju att jag ska få lite för mitt slit en gång i tiden. Men om vi bortser från dina kostnader, har du bra omsättning i det här? Vi har mycket bra omsättning, vi har gått mycket bra. Den här butiken är lite annat än när du började för, vad är det, 35 år sedan någonting sådär? Ja, det är det. Det är stor skillnad. Vet du hur många varuslag du har nu och hur många det fanns då? Ja, jag vet ju vad vi har nu på den här butiken. Här har vi ju cirka 8000 artiklar i sortimentet. Men det var vad ju, då? Vad kunde det ha varit där? En 1000 artiklar kanske. Fast då sålde man ju bensin, asfaltkära, ja. Lakansvev. Skor. Allting. I slutet på 50-talet fanns det 25 000 livsmedelsbutiker. Många var lanthandlar som den här där vår handlare Kjell Andersson började som springchas. Butikerna låg tätt där folk bodde. De blev centralpunkter och butiksägarna var viktiga personer. De bestämde vem som skulle få handla på krita då lönen tagit slut. Den privata handlaren hade makt. Därför blev kooperationen stark. Folk började redan vid seklets början gå samman i egna butiker. Konsumföreningarna förbjöd krita, en reaktion mot handlarens makt. Detta tvingade folk att lära sig planera sina inköp. Under 50- och 60-talen flyttade en tredjedel av landets befolkning till städerna. Butikerna blev färre och större.
från 25 000 till drygt 7 000 idag. Självbetjäningen kom, snabbköp blev ordet. Konsum var först, men privathandlarna följde snabbt efter. Med snabbköpen bröts den personliga kontakten mellan handlare och kund. Konkurrensmedel blev priser, extra priser istället för personlig service. Sen kom varuhusen och stormarknaderna, och nu på 90-talet växer lågprisbutikerna lavinartat. Billiga varor med en begränsat urval. En stor lågpriskedja är Rimi. Den här ligger en kilometer utanför Vallentuna centrum norr om Stockholm. Här hade Kjell Andersson sin förra butik. Idag har han en affär med bra läge mitt i centrum. Kjell Anderssons butik är stor och har en omsättning på mer än 60 miljoner kronor. Och hans butik är en av de 900 butiker som svarar för hälften av dagligvaruhandelns omsättning. Vi slåss ihärdigt mot lågpriskonkurrensen. Dels de egna lågpriser. Sedan behåller vi våran manuella färskvaruavdelning. Den spikar ju många igen som sätter igång med lågpris. För att den tror vi drar kunder till butiken. Alla butiker kan ju inte se ut som en lågprisbutik. Jag menar, folk måste ju kunna handla mat. Hittills har det varit mycket lock och extrapriserna som fått oss in i butikerna. Vi ska impulsköpa, inte handla genomtänkt. Signalfärgerna rött, gult och grönt är ett effektivt sätt att dra uppmärksamhet till prislappen och bort från kvalitet och innehåll. Konsumentjournalisten Charlotte Reimersson har slagits i 30 år mot fusket och lurendrejeriet med extrapriserna. Men sen så när man upptäckte att man kunde nästan sälja vad som helst om det var en röd lapp på. Det var ingen som gjorde någon större efterforskning. Var det värt det och kvaliteten och så vidare. Man köpte bara för att det var billigt. Ja, vad hände? Ja, då började ju vissa mindre än nogräknade producenter att tillverka en sämre korv. Man gjorde ett sämre kaffe. Men man försämrade kvaliteten på livsmedel. För man blev ju ändå av med dem. Va? Och de var ju inte ens värda extra priset. För det var inte den ordinarie varan, alltså den som det från början var tänkt att det skulle vara. Så att det har urholkat konsumenternas kvalitetsmedvetande. Så de är lika skyldiga, tillverkare, producenter och handel, alltså grossister och de som så att säga har förmedlat det här felaktiga intrycket. Jo då, handlaren Kjell Andersson i Vallentuna, han kör med lockpriser han också. Men han har insett att det inte räcker nu när lågprisbutikerna finns. En storbutik som hans är tillbaka till ursprunget. Mer personlig kontakt och service faktiskt. Och visst är det härligt att köpa ost och kött över disk. Kan jag få smaka den där? Ja, men visst. Vad är det för det är en typ av alla salamkorvar som vi har. Jag ska ta skär upp en bit här. Jag kan göra så här först. Räcker. Det gör det, ja. Varsågod. Tack. Men du, en köttdisk så här. Lönar det sig? Det är nog inte den här som lämnar den största vinsten i butiken, inte. Det har jag svårt att tänka. Varför har du en köttdisk här? Jo, men det är en servicesak. Om man jämför till exempel med Rimi, de har ju liksom lågpris i för sig, va? Men de har ju ingen service på manuell sida, så att säga. Och det drar ju folk trots allt. Om jag vill köpa ett köttstycke av dig som du skär upp, vet jag då ursprungslandet på det, ursprunget? Frågar du oss i butiken så vet vi var det kommer ifrån, helt säkert.
Och det vi eventuellt packar ut då, det skriver vi liksom på paketen nu varifrån ursprungslandet liksom. Det gör det. Men det gör inte alla. Om man nej, tittar. Men vi blir väl tvungna så småningom med EG och allting här nu att just ursprungsmärka allt kött va. Hör du, om jag skulle vilja köpa en halv gris eller en kvarts tjur också, kan jag göra det utav dig? Det kan du göra av oss, ja. Helt säkert, och veta att det är svenskt. Mm. Men då måste jag beställa det särskilt. Du har inte det hängande sinne? Nej, det är ingenting som vi har i lagervara, inte. Nej. Sånt, vi jobbar inte på så sätt idag liksom. Men vore inte det ganska bra att ha en halv kropp hängande string? Då kan den hänga längre, bli bättre, möra. Men du vet, en halv kropp, det är ju en droppe i havet för oss. Va? Och för ja, men du kan ha 5 eller 10 då, och sen styckar du ut de bitar du vill ha. Ja, men det går liksom inte att jobba på så sätt idag. Varför? Nej, för vi köper ju då allt vakuumörat, va. Och till exempel om vi har en drive då, till exempel på innanlår, va. Då säljer vi kanske en 300 kilo innanlår. Och det innebär kanske då en 100-125 stycken innanlår, va. Och då blir det andra... Tanken faller ju liksom på det då, att vi ska ha 125 halva djur här inne, va. Nej, några hela slaktkroppar finns inte i butiken idag. Men hur ser det ut innan köttet kommer till butiken? Jo, på slakterierna läggs det ner ett stort arbete på kontroller och kvalitetsbedömningar. Uppfödarna får betalt efter djurkropparnas storlek och köttets fetthalt. Tjurarna får inte vara för små och grisarna inte för stora. Varje djurkropp får ett eget nummer så man vet vem uppfödaren är. Handlaren skulle alltså kunna välja uppfödare, men det är ovanligt idag. Redan på slakterierna styckas och packas köttet för att passa kampanjer och lågpriserbjudanden. Närmare 90% av allt kött säljs på lågpris. Till exempel ICA-butikerna i Stockholmsområdet säljer fläskkotletter en normalvecka 5 ton och en extra prisvecka inte mindre än 70 ton. Det är en rymlig butik Kjell Andersson har. Låga hyllor för att få överblick. Och jag tycker det är trevligt att handla här. Och butiken, den är smart planerad. Jag har ju redan köpt en och annan lyxvara jag inte hade tänkt mig. Sverige är förresten känt för att ha butiker med stora, dyra ytor. Det är en lyx från rekordåren på 70- och 80-talet. Och det är kostnader som höjer matpriserna. Läsk och ölberget, ja, det måste jag ju passera på vägen till mjölken. Liksom många hyllor och torg. Torgen, ja, de kallas säljpunkter har jag lärt mig. Här ligger varorna ibland lite slarvigt halvvägs upplockade. För det verkar ju billigt och hur många gånger har man inte gått på det? Bakar du ditt bröd ofta hemma? Nej, det gör jag inte. Varför inte det då? Nej, jag har inte tid tycker jag. Men det är det bästa sättet att spara pengar på? Jo, det vet jag. Du kan spara, om du har 2 barn och ni 4 familjer, kan spara upp till 3000 kronor per år. Mm. Och jag har tänkt många gånger att jag ska göra det, men det blir inte av. Jo, det är medveten om att man kan spara pengar. Ja. Men bakar gör du inte? Nej, inte jag i alla fall. Tjejen kanske någon gång. Jo, men jag är lantbrukarhustru så jag är van att ha stor bak och stor kök och så att jag bakar mycket, det gör jag. Men jag arbetar borta också så att månad tid så. Brödhyllorna verkar vara fulla av rödlappar. På bröd är tydligen konkurrensen stenhård. Och bagerierna, ja, de sänder vid sina egna säljare för att ta hand om butikernas brödhyllor. Jaha, det är du som är från Pågen, ja? Ja, just det. Ja, det stämmer. Ja. Vad gör du nu här? Ja, nu plockar jag upp brödet som jag levererar hit idag. Du kommer varje dag, eller? Varje dag kommer jag hit. Ja. Lite olika tidpunkter. Ja. Så du är inte bara liksom chauffören som kör ut brödet? Nej, vi säljer in också till... Vi har viss kvantitet som vi säljer in till butikerna. Ja. Och det får vi göra. Ja.
varje vecka. Ja. Är det så att du kommer också att introducera nya brödsorter? Ja, vi presenterar alltså de nyheter som kommer från företaget. Ja, alltså. Men du, det här brödet, var kommer det ifrån? Det kommer från Malmö. Allt brödet från Malmö? Jajamän. Det är långt. Ja, det är 60 mil. Sen då när du plockar in det här brödet, alltså, ja det är klart, då vill du exponera det här lite extra förstås. Ja, det bästa är att försöka få fram det på säljpunkter på golvet. Ja, alltså särskilda, ja, just det. Vad ska jag säga? Ja, på sidan. Typ det här då, nu har inte jag lyckats med det. Men det här är för din konkurrent här. Ja, just det. Ja, just det. Men vem är det som bestämmer det där och avgör om det ska... Ja, det är brödchefen va, eller chefen för butikschefen. Jaha. Har det att göra med om du kan erbjuda ett bra pris eller? Bra pris och bra produkter. Det är det handlar om. Jo, men jag menar extra pris då? Ja, just det. Det är då de åker fram sig. Ja. När det gäller bröd och typ skärk finns det ju väldigt mycket rödmärkta varor. Det är ju, det mesta är ju faktiskt rödmärkt. Vad ska man dra för slutsatser om det? Ja, priset är för högt. Jag tror att det finns lite för mycket luft i priserna helt enkelt. Det är alltså sällan handlaren själv som sätter lock och extra priserna. Och luften i priserna, det tar i huvudsak fabrikanten och grossisten hand om. Men hur tjänar handlaren pengar då? Jo, på alla de andra varorna såklart. Påslagen kan variera mellan 10% och 40%, men var både lägre och betydligt högre. Kjells påslag på mjölk 15% och på den här frysta fisken 34%. Vissa andra varor har vi ju påslag på bara 10 också. Och vissa varor säljer med stor förlust faktiskt. Det finns många exempel jag kan dra fram där marginalen är minus helt enkelt. Till så exempel? Ja, läsk och lättöl i backpris. Blöjor säljer vi dem med förlust. Men är det du som tar den smällen eller är det tillverkaren? Nej, det är vi som tar den smällen. Konkurrensen är sådan nu så att vi måste hänga med på vissa varor. Det är vissa varor som är... som att säga mera priskänsliga, som används i marknadsföringen som typ dragvaror då för att locka kunder till butiken. Men sen kan du ta in på någonting annat då. Vad är bra, vilken vara är bra att ta in pengar på? Ja, vissa varugrupper då har vi ju högre marginaler på typ djupfryst. Men där är ju också då investeringskostnaderna högre. Och driftskostnaderna också. De slukar ju el. Obesprutat alternativt odlat. Ja, det är krav det. Sambandet mat och hälsa har marknadsförarna insett nu. Men nyckelhålet, det betyder visst fibrer och lågt fett. Inget annat, inte obesprutat eller alternativodlat. Nej, det är lätt att blanda ihop. Tyring utanför Hässleholm. Ja, där träffade jag distriktsläkaren i butiken. Han var på jobb. Han var inte kund. Han lär folk hitta magra och fiberrika varor. Jag vet mycket med den kaven där. Oh, ja. Fast just att det är nyckelhålet på det, det är väl därför man köper det. Tycker du att det underlättar valet? Att det är ett nyckelhål? Ja, det, jag tycker att det är ett bra alternativ att det finns. Vad brukar du ha på smörgåsarna hemma till familjen? Honung. Vi har satt upp lite olika alternativ här. Och då har vi gjort så att vi börjar med det som där är minst fett i längst ner. Dietisten Inga Hall hjälpte till och tipsade om nyttiga måltider. Det är landstinget och kommunen som betalar det här kalaset. Som distriktsläkare så möter man befolkningen som patienter uppe på mottagningen. Och där har vi våra roller, patienten sin och jag och min. När man kommer ut så här i en butik så blir rollerna en annan. Och både patient eller befolkningen, kunderna här i butiken och jag kan så att säga kommunicera på ett annat sätt. Den oro folk har över sina sjukdomar och hälsa så, den upplever vi nog inte så mycket när vi är ute i butikerna. Utan då pratar man mest om sin mat, om sin
kost och sina val. Leta använder jag. Leta är det som går mest. Ja, jag tycker bäst om det. Ja, det tycker jag också bäst. Tycker man det där? Man får ju leta det bästa. Jo, det är nytt. Nej, det är ju smaken är forskellig som Dante säger. Det är inte det att lagom bra. Jo, det är också bra. Det är en annan konsistens i det, precis som det var något talljakt. Man ser ju en tendens till att dessa produkter som då är nyckelhålsmärkta eller som har varit utsatta för demonstrationer och provsmakningarna vid de här tillfällena, Christer och Inga Lille är här. Det har definitivt satt sina spår i försäljningen. Det finns alltså andra sätt att påverka. Inte bara med priser. Och tänk så härligt det är med lukten och doften. Atmosfären när vi handlar. Alla småbitar för att ni ska inte, man ska inte vara snå som grannen. Inte så här, små bitar. Stora bitar så folk kan se vad det är för smak man smakar. Jag vill också smaka. Varsågod chefen, du får en stor bit. Men det verkliga specialkunnandet är sällsynt idag. Det finns nästan bara kvar i delikatessbutikerna. Var kommer ni från? Den kommer från Smögen. Smögen? Jaha, det är västkust. Där är ju bra kvalitet i vattnet. Landade igår kväll. Hörru du, Smögen sa du. Vad kostar den här då? Nu ska jag kosta på min hustru någonting. 198 kronor kilo. 198 kronor. 198. Det är som 193. Och här luktar det färskt bröd. Då handlar de flesta människor faktiskt lite extra till fikat. Du får tre stycken för 14,90 den här veckan. Då blir det sex stycken då, tar vi. Sex stycken. Bake-off är lösningen. Butiksbakat, butiken jäser och gräddar. Men det här bake-off-brödet, det är bakat här i Fagersta. Enligt alla moderna stordriftsmetoder. Är det omöjligt med närproduktion och småskalighet i ett modernt samhälle? Några små undantag har börjat växa upp i alla fall. En gårdsbutik. Färskt kött och egentillverkade charkuterier. Inga tillsatser eller utfyllnad med benmassa eller vad de nu hittar på. Härligt. Kvaliteten finns liksom i luften, tycker jag. Här handlar det om gårdens egna köttdjur eller specialleveranser från andra uppfödare. Färsken och korv. Tackar, tackar. Det skiljer runt den där. Ja, gör ni. Papperskorg och sånt med det. Har du något annat? Låt mig med det då. Ska lite fläskkotletter då? Ja. Ett 20 ett år. Det är en sån. 20 stycken. Ja, vad tar ni kilo från den när man köper så här? 75 kronor kilo. Mm. Men alla kan ju inte handla i de här gårdsbutikerna. Man måste ju ha bil. Är det bara de som ska få reda på råvarornas ursprung? Men det här börjar bli vanligare i fler och fler butiker. Uppfödaren på bild. Ja, varför inte? Det förpliktigar ju. Ingen vill väl ståta med bild på något som är dåligt. Inom hemköpskedjan har man gått ett steg längre. Där hittar jag kött förpackat så här. Vi köper då fläsk och nötkött från speciella gårdar då, som vi har tagit fram genom kedjan. Bland annat har vi då Skälby gård, där vi köper grisar. Där vi har varit på studiebesök och så. Och vi har tittat hur de grisarna mår och vad de får för foder och så vidare. Ja, på Hemköp lockar man ibland numera med kvalitet. Inte med extra priser. Men först med att ta bort extra priserna var den här butiken i Bålsta utanför Stockholm. Och nu gör hela Konsum ett allvarligt försök att ta bort extra priserna. Lägre priser med jämn kvalitet. Men ska jag kunna tro på det? De säger nu, jaha, nu tar vi bort extrapriserna för att, och så erkänner de själva att det har ju bara varit påhitt hela tiden och de till och med går ut och säger att vi har lurat er.
nästan i klartext, va? Men det ska vi inte göra längre, utan nu ändrar vi. Nu byter vi namn, nu tar vi bort extrapriserna. Och så gör de kanske gröna etiketter eller vita etiketter eller gula. Och så kallar de det för just nu eller idag eller nettopriser som vi ser här. Ja, vad spelar det för roll? Vad spelar det för roll? Det viktigaste är ju att allt det de påstår ska vara sant. Och ingenting viktigt får förtigas. Men faktum är ju att handlaren alltid vet vilken kvalitet han köper och han betalar därefter. Kanske vi blir mer köptrogna om vi lockas med annat än bara priset. Dagens handel vill ju ha köptrohet. Och nu erbjuds vi butikernas egna kontokort. Sätt in pengarna på ICA. Man får hög ränta. Men kortet går ju självklart bara att använda där. Alla köp registreras på kunden och finns lagrat i en dator. Men än har inte affärskedjorna i Sverige utnyttjat kortens alla möjligheter. I USA däremot är kortet guld värt. För butikerna, för fabrikanterna. De vet precis vem och vilka personer som köper vad. Reklam och erbjudanden kan sedan skickas direkt till den som är köpvillig. Ja, är det en sån framtid som väntar oss här också? Det här programmet ingår i distanskursen Matsverige i förändringens tid som Utbildningsradion ger i samarbete med Sveriges lantbruksuniversitet. Distanskursen ger möjlighet till tentamen för 5 högskolepoäng. Till kursen hör boken Matsverige i förändringens tid som kan beställas från Utbildningsradion eller i bokhandeln. För information kontaktar du Utbildningsradion kundtjänst 113 95 Stockholm. Ringer på telefonnummer 08 784 4240 eller faxar på 08 662 6329.